Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the 2018 Under 20 Men's Small Country Division Final Round Championship between the teams of Faroe Island and Iceland. Jerusalem will launches the Chosen Shafarian with the please rise for playing of the national anthem of the Faroe Islands. And now the national anthem of Iceland. Her hørte åker Chosen Warrior, der første og den første og så gjerne den islandska. Og leikeren helsa nå på hverandre. Og så gjerne også at det første navnet som bygger det som dere har rått opp, så var det klart å bygge. Og ja, det kan passende å bygge vi at ønsker dere velkommen til landsdisk, flåbolls landsdisk, og til EM-kapping tja og 20 måneder, som her fra 23. her hjemme for første fer, 23. til 25. mars. Og til alt dette vikskiftet, til en distrikt som skulle være bygget vår Center Aron hentan her, klokken 4 det var Luxemburg
Luxemburg och Skottland. Men det blev sankingar och det finns ju skillent till tøyna så och stegen var det så spelt att han hända här det som mellan Förjar och Island. Så inte bara släppa grå Huitsa-kappingen för först för och släppa Eisne att spela Byrnardiston. Och kunna täcka li-uppställningarna till där hopen chauffören kommer först till så att det är hela tjej av time 12 likar någon ur SOI och Trutcher så gärna ur fler en ur Mjölner och en ur TP och nu har det så att Europa den första lägaren in till Julian West Niklasen nästa lägare är nummer 5 Gjørstu Johansen så gärna är det nummer 6 Jon Vaje Simonsen så är lägare nummer 9 David Hense nummer 12 Hagon Vaje Heinason nummer 14 Jon Finner J. Hansen och så är det Liberorium till Ottor Petersen och till Jesus så släppa att börja utanför en för Trutcher 4-5 lägare som standard klarar att komma in skulle det vara. Det är så att ja som vi säger att SOI har stilla vid tjej lägaren tjej av 12. Det är otroligt flott och det är inte något så helt otroligt gott ungdomsarbete och omframt alla dessa tjejlägarna så har det gått gjort med Eisne gamla vänner som säger Reiko Petrovic som nu är kommen in i Flopbots landslivsarbete i Eisne och det är Flopbotssambandet ser stäckligt tacksamt för det. Så är det fler som har Trutchemans alene och så är det Mjölner vid einom och TP vid einom och nok för oss i första månaden som börjar inne är sjående tar ju tjej av 12 så tar mynta en stor part av Byrnardiston. Gjørstu Johansen nummer 5, han är SL-lägare. Julian West Niklasen är SL-lägare. Och så är det 12-aron, han är ur fler, Hakan Vaje Heinason. Och nummer 8, Ottor Petersen, Eisne ur SOI. Och så är det flerlägaren Jonfen och J. Hansen som Eisne är inne. Nu är så föringar som släppa att serva fist till Julian West Niklasen. Han lägger upp för en roll till rum. Och ständigar börja slå han för långt, men han kommer nog akkurat innanför det. Han kommer nog akkurat innanför det. Helt är att vi linjerna. Att kicksa smash som ända innanför det. Så det är nummer 18, Lishu Barnsadamon, Rysslandigon, Hilmer B. Haldarsson. Vi bætte på nettet, tar vi tidlig mot det. Så letar det upp att rätta rösen till Skinklut spela börjar vi. Ja, så han feilar för honom tar feil av sig av Boston. Bayer helt i hintågan och så fer han mot dem. Och så är 2-0 till Isländigar. Då så har vi en Flopbotskunnan undan dessa början och han märkte att han får sätta monor och sälja tekniken om sån här första lägaren först tekniken för Iva Lesta Bluva är inte bättre men styrkan och stötton det är alltså Isländigar som har monor att vi ser 2-1 för en kan ha serverna man säger rum David Hense och Mjölner smäcker så det har lagt väl upp till Isländigar som knallar till och får han väl ner i hjörna men han häver visst nog näst nätet så är 2-2 David Hense fortsätter vi att serva och Jolan tog väl mot det så får det lite upp
Får han inte automatiskt i rummet rätter. Så det är rätt tätt på nätet. Här rörte vi nätet. Förrän kan höra stig. Och så är det förrän kan höra 8. 3-2. Och Quisberg fortsätter vi att serva så gott som David Hense ur Mjölnor. Han äger 3-4. Och det är Ivetrack. Det är Ivetrack. Final serve. Det har vi inte döpt för. Men det är domaren Frank McIntyre ur Skottland som dömde handbollsbollen. Domaren är Carol Hepp ur Luxemburg. Långt serva från Usländigon. Och Eisner går blockar här. Jag vet att Håkon Veje Heinason som rönte att smasha Jagnon och så rönte jag en annan serve vid en loppe. Och här spinner det där för stig på tur här. Det var en fighter från Usländigon. Vet inte hur det resulterar ju i att domaren dömde stilfärdiga här, men två gånger runt från Håkon Veje Heinason. Och fler. Så tack mot det. Julian lyfter han upp. Så där smasher Jagnon. Lockar ner där. Hilmar lyfter han upp för en kammare. Och här är nästan kan ett någon. Nästan kan ett någon. För en kan Aya Bolton 5-3. Så det är Jonfer J. Hansen och fler. Så är det Förengar. Lagt efter banan. Här teker Atle Fannar Petersson mot det. Så får lyfta han upp och här är stig till Uslendingar. Här är stig till Uslendingar. Han har varit utanför det. Ettla 40 han bollen i rum. Det är antal föring. Ettla han har varit utanför det så stunderna. Goal serve av Uslendingar. Julian får lyfta han upp. Åh, så han går och blockar här från Nutjaron Marcos Mattiasson. Han fick lagt lock att det här loppe upp på nätet som förrän Atlas ser. Och så är han lägger 5-5. Utlänningar Aja Sörna. Det är nummer 4. Galtor M. Davidsson så får serva mitt i nätet och så förrän Atlas 8. 6-5. Första bollen här öliga ja. Lock och filer. Det är ganska nervös som spelar är på spel. Det var en serva från Göster Johansson. Eisen en SO-läggare. Julian West lyfter upp till 12-varon. Det är Håkon Veje Heinason ur fler. Utlänningarna rönnar på han i rum och lockar ner där och får han i rum att nätet. Så rönnar utlänningarna en här. Julian Atromsje. Och så blir det hamra till en kanonsmatch från Göster Johansson. Väl lagt upp av Julian West Niklasen. Och det är Bayer SO-läggare, det känner någon annan väl. Och nu ska Göster Johansson själv till att serva. Loppar han väl om. Nu kan vi komma spanna och sen få akkurat fädren om. Får han i rumnätet. Så vill det lopp. Oj. 4 mentalot är bara spel av Julian West Niklasen. Han sa upp i här, även om Mine var klar till att knalla till, men han sa att han fick se att blockrum var kom helt ner ner någon så var plats att han ville ner i panna görs väl. Så gör Uslänningar en bröllare att rätt. 8-5, 25 och så färre föringarna som befrade honom. Nu spår om där skulle ta sig ett timeout shot för att lycka få stäcka gången till föringarna. Så inte långt serve häst för den. Så Randar smackar till blockaren för det. Och sen här får han upp att rätter. Så skulle det här en ny rum. Blockaren ner. Nej, han var ganska ned kanton. Julia West. Mitt för det. Men loppa men han kommer ned kanton. Och det andra 9 för kan mena. Och så är Mutche 6. Mutche till Förengar och 6 Uslänningar som Eisen har serverna nu. Det är Nutjaron, Marcos Mattiasson. Bull Mikael Uslänningar. Då ser vi lagt att banan och knäcka väl mot det. David och så är det vill smasha väl Jagnom. Utlänningar får han först i Adlöve. Mattiasson i rummet att lätt leda för en Julian West Atromsje och så vill det smasha och får han i rum där gör akkurat där väl kämpa. Inte så öland och skila. Och så fingerspel i rum men och får han lagt några rätter. Efter en runt från
Hjörtur Johansen som har rönt vid något smasha nu. Här vinner ett nice ikke. Och efter det utländska som kunde serva vi Marcus Mathiasson. Så teker Otter väl mot det och får han i rummet efter. Otter upp till Håkon Veje Heinason. Och finns inte nämnt, eller jag fick inte nämnt utländska lige. Det är nästan nästan får han i rum. Men tack mot det. Johan, så kommer han smäcka till och det är väldigt övertrack. För en kan finna bollen, touch. Usländska liget till Manna Solajos, 2 år till Kjartan Davidsson, 3 år Olafur Torodsson, 4 år Galdur M. Davidsson, 5 Valens T. Ingmundarsson, 6 Börkur Marinolsson, 6 Sigvaldi Oskarsson, 8 Elvar Haldorsson, 9 Marcus Mathiasson, 12 Atle Fannar Petersson, 11 Edvard Konstantin Bors och 14 Thoraren O. Jonsson och 18 Hilmer B. Haldorsson. Och det är lätt att säga att Österlandar här har mån kvart det hette vi vågar. Där har flyer likar som är uppe i I'm at 12 I'm at 12 är kvar. I'm at 1 av 5. Och ja, tar ju nog för. Och står men tekniker filter inte ordentligt vi. Här är det föringarna och sen framför isen jag stigatallne till 11 tjej. Och nu är det servator. Det är Håkon Veje Heinason som är här och sen kan smäcka till och smasha dem för långt och dem så är 12 tjej och efter det Håkon Veje Heinason ur fler som släpper att serva. Vi får en gång. Löper upp, lagt efter banan. Och först kan ta emot det, Torren Jonsson. Och så får det bollen lagt efter banan till Vörngård och han får så som det touchar efter någon. Håkon Veje runt jag får han upp att rätta ur spel. Vi samspel vi Hjörtur Johansson men ett när samman inte han förut av ett någon till 12-8. Och så skulle ju Islandika köra. Det tror jag de. Oliver O. Thorodsson. För kan ta emot det men det här blir föring Kuxie. Mar Orekliga nästingar och tror jag han serverar Thorodsson. Julian. Oj, så blir annars knalla till från Hjörtur Johansson. Men han får läka för boy. Så blir backen innan. Så då touchat lyssnar 12-5. Och så är det väl Julian lyfter upp. Oj, spännande! 4 minuter åt smash, rollut, och David Jensen i Mjölne. Bänkt spännande, och så är 13 touch. Så är det en nödvändig som kommer in, Jon Veje Simonsen, eisen en SU-läggare. David, bollen åter, knallar till, och han sitter helt där efter vid backlinjen, och han är akkurat innanför 14 touch till föringar. Raiko Jogora till Hjörtur Johansson. Jo, med han ställa världen lite detta. Med efter banan. Så är det Mathiasson. Föringar har dubbelnärsting. Och tog är Bostrom till att säga att de norske sammanläggare 2 föringar och i en till som skulle vara en närsting. Dubbelslä. Tog få Islandika sti och bollen rätt till att serva. Det var toucharon. Atle Fannar Petersson. Det var tidigt mot det väl och till Julian som lägger han väl upp till Jon Finner J. Hansen ur fler som knallar till men server var näga långt att han vill och
Så är ståan 14 till Föringar och 12 till Isländigar. Toucharon till Isländigar. Atle Fannar Petersson fortsätter via serva. Och 12 var Hakan Vaje till emot det. Så blir det David Hensen smäckar till. Isländigar till emot det. Och så är det en som ränner att kopiera. Juliaves! Niklasen! Som ger Bant tryck efter och lägger han så 4 minuter ut i bant i spannen. Det är uppe som är 18-4 tar främsta läggarna och tar 18-4 och tar kallar man så spann till det gör så. Alltså runt upp här och så han så 4 minuter och tar var föraren annars så Isländigon som rönde att lätta i rum men Julian West var här i samma ögonblick och lite 4 minuter i rum. Nu rönde jag kör så vi en serve och hon får delande efter netkanten om och tyvärr inom hästarna. Så det är 15-13 för Föringar. Isländigar har bollen. Bishabaron, Hilmer Haldorsson. Julian upp till David som knallar till i blocken och han reser in över Örsholt om blocken skulle vara 16-13. Det är allt stadigväg i första sättet körande. David Scholver till serva. Han sitter för mental jag väl långt att i banan David Hense. Klaxingrom kom om rättliga väl från början. En av de bästa samman vi Julian West Niklasen halvtid mamma säga. David lagt att banan och så kicksar mottagaren. Så kicksar mottagaren från Thoralin Jonsson. Och så är 18-13 och så är första timeout tidje och till Isländigar som är avnökelstorna och vilja bärga sig in i disknatter. Och 18 till Föringar, 13 till Isländigar. Fitta och Asgaron kom eisne här i höllna. Och så var det öjliga gott spel här. Gått lite upp av Hilmar till kurva Toucharon som slår Jongnon. Nej, det var föraren kanske som slår Jongnon. Det är Galdur Davidsson. Och nummer 14 släpper att serva. Thoralin Jonsson. Tar tids mot det av Hakan Vaje. Och så får Atteresti och det är så Nujchan Fyrstam. Så det akkurat Jomfen J. Hansen, Rufler. Lagt att banan. Just det tänka mot det. Så smäcker det till och jag haltar han åt över det. Jag haltar han för åt över det. Här ser jag där Scotch Domaron för hjälp från linjevärden och bavan. Här är det god hjälp med Eisen i SOI. Jörgen Nikolsen och Jon Nilsen. Han så är rätt tätt på nätet, men det är hittat på domaren, men han säger nej. Spelet. Och David är spännande med telefonen på passator. Och Isländigar kämpar väl. Smäckarna i rum. Julian tänker mot det. Så får han upp till Jon Finn. Så han finkast i rum av Jörstore. Och Isländigar lägger så upp och tar röjliga tätt på armblockaren för det. Han en chans till Isländigar. Så den rätt ut alliat här får smashan väl i rum. Och så är nu rätt tätt på nätet och med Sam. Och Isländigar får till 15-20. Så är en utsättning ut för nummer 4 och in nummer 6 och 4 runt till är Galdur M. Davidsson och in är 6 vi Börsk som heter Börskor Marinos son.
Och till hästen ner Marinosson som för ut att serva bana ved. Det är alltid mot det och så smäcker det bana ved. Shot Bellamine och Terrikar Firmental väl. Jon Vaje Simonsen knallar han ner i golvet och så efter sexaren ut och in vid föraren någon. Samma utsättning som akkurat var Janne, så utländska gång så det. Så han skulle bara lägga inna serva och så ut efter. Så är det klart, domar börjar skriva. Och Gösta Johansson servar. Utländska tackar mot det. Och rönna spela med Janna. Men förrän är och så var det serva. Jag har alltid att förrän 8 här. Det var tusch. Det mest att det var finkraftspushar så Utländingen av. Och så är jag förrän bollen till tätt ända nu här i första setet. 22-15 till förrän. Ikke helt så god mottagare från Utländingen. Men det står här ute av utdravantskanten. Förrän han får hans uppadratter kicksa och Utländingen får en bullesti här. Utländingen får en bullesti här. Kicksa sen vi mottagaren här. Från stora Marcus Mathiasson. Han släpper själv att serva nu för Utländingar. 16-22. 16 Utländingar. Han får bänt fram i näten och kastar över Julian Matte. Att de inte. Utländingar byter upp attratör. Och mina och utplatsen av förgående nyrhjörna. Det var ensamma Jon Vaje Simonsen som inte ordentligt fick blockera för det här. Och så är det attersti för Utländingar. Seichan till Tarra. 22 till förringar. Utländingar Boston. Marcus Mathiasson. Lagt att bränna, lagt och dom och så 23 Seichan. Tvär bollar rätt så är första set Okra. Det är Hakon Vaje Heinason ur fler och servar. Väl servar mot och ner för Fetti och tar så norsk stova stiger till förringar så här går rätteliga nog var setboltar här. Jag har alltid 8 exakt 8 setboltar till att må vara rättliga löjve så går det att första sättet nu. Motogan är inte särskilt god. Tar från uppåtratter så vill det bara bank i om det för en gång att byta sig igen uppåtratter. Julian helt över här i vintre. Och här är första set. Akra! Och det var en annan affär. Akra som sätter börjar vid en kanonsmatch från David Hense ur Mjölne. 25 Seichan. Och det var som spott undan disknom att det får alltså just monor av tekniska stöden. Det är en av som monor för en kan är center bättre för det kan man säga. Men stötterna det här var alltså Islandingar det är som för sång. Här är det väl större och kunde kanske gagna det center bättre. Men så inte ta bort förlagen är ordentligt är till sti här så kan stötten kanske inte ordentligt komma till rätt. Men power till här där i alla fall. Det med förringar är inte för nothing. Här var vunnit första set grejt. Jag syns det grejer en kanske måltalvan visar och till gör rätteliga gott fotbollsspel. Men jag syns inte för något fel att väck. Det här blir nog klart för jag löte till att börja annat sättet. Och Utländingar få bo från ballen så in och vänja dem. Och vad skulle det göra för att stöcka först lägaren som kommer flickvande. Det är ju gott att veta. Förringar har vi inte här alltid Reiko gör rätt i att jag lät andra blöja vi att spela samma måte. Tar här var väl och vilja med honom. Och
Och jag skulle ju se det kanske inte det finns det vi för jag minimera såna bytefejler och men det vill nog alltid komma center till när bara spel vart då. Så ja, det är inte löjligt vi. Som sagt, domaren här är huvuddomaren, han är Frank McIntyre ur Skottland. Hjälpardomaren är Triana Carol Hepp ur Luxemburg. Och linjevärarna Bayer, Tide Fire. Inte som vanlig om Storkapping som tar 4. Så tack till att checka på långsyne och backlinjen samståndet så ganska 4 motor om där skaktiga center. Men det är alltid inte stort att Jörgen Niklasen eller jag Mulsen. Men så jag utlever optimistiskt klappa vi till tonarna till Country Road som brölla genom hatarna här. Askarfjälten vi är snä läge gott och föringar förra kan vara bättre. Nu får vi gång vi annat sätt. För lötet har vi isländiker som lägger för det. Det är Hilmer B. Haldorsson som ska serva första serverna i öronsättet. Föringarna klarar. Så är klarsjödomarna gör så väl, säger Frank McIntyre. Och så kommer första serven. Hon kommer lagt av brannan för att ta väl emot det. Julian Nittran ser nu upp här. Och så är knallande hårt smash från David. För David är Hensen. Men han ville vara vid att det var tusch. Det vill säga att Østlandsker fingerspusher var av, men det var inte. Han var langt av dem. Och 1-0 är till Østland. Helmer fortsätter. Och Hespernar i nätet. Och så är det 1-1. Stockholms glädje. Och föringarna är Astra Ajomo. Så är det Julian West Niklasen. Ett så lägger de. Så nu Jörkom förresten. Littran lagt att banan och ständningar får han lite efter. Så där lagt att banan kunde nästan lätta färre men föringarna halvt om spel och så rasmasha och får han helt upp att ratter. David blockar för det. Lite han ändrar för upp han efter det David smäcker till blockar ändrar för men hästarna för honom och föringarna är att väja är nu. Och Julian fortsätter vi att serva. David Hense Mjölnor är sera välspelande i första sättet och han fortsätter uppenbart i örnsättet. Det ser man är galtande för det. För det här var hon så för en gång. Hesperna kontar inte göra en final lost vi smashet till Galdur M. Davidsson som får ner mittlom att förringarna här. Öliga shotspel här från Mine. Och så är det Fimaron som knallar till Görstor Johansen med blocker ner här. Tvärman står väl för det. Särliga Marcus Mattiasson som åtte visst nog avgörande i hånden här och fick vunnit Island upp på 3-2. Flatt tätt vinnet någon Julian att omkör till David som sparskar på loftet efter till lov. Julian upp till Görstor som smäcker till och tar ut Blatchon och ut av framvinnet någon och ut av att någon Stitlefärjar 3-3. Här är Luka Jansson där ber han i första sättet. David lagt att brannan och ständikar Iva så i korskantägan och så får han akkurat i rumnätet för en gammal patrator. Julian Iver högra vagn, vänstra vagn här är Håkon Vaje Heinason som knallar ner i golvet 4-3. David Hense fortsätter att serva. Och Aneka och han fräcker om med tvärtäckningar Helmer upp till nummer 14 mer blockar för det. Nummer 14 så Østlandingen Paul Jonsson smäcker till men Jon Finnur Hansen är Meire Wertsson och pilkar han ner och blockerar så bollen för ner och i svöron och så är det 5-3. Lankor fast eftermannen Helmer upp till Nutjarn här. Mattiasson med förra på så får han upp att rätter så ska han bära i rum. Nu ska han bära skilla gott i rum. Här är Otto Petersen Lipperen som får i rum. Blockar under väl för det och ständingar för han skriver honom. Där kommunikerar inte
Ikke rätt, bara helt det att hing tog han. Och så datt tog han att det och fick köra fätren och så 6-3 till förringar. Och en är att David Hense som servar. Vill där ha torska gulvet. Nummer 14, Toraren Jonsson som är missatnast vi nökrarna som syster runt om. Vi vill just inte friare i hinne men Marcus Mathiasson. Men helt med David Hense. Och det gör han vi serverna till honom som lägger väl mot den är inte så lätt men tar får han så upp alla väl och blockar för det. Man kan inte gärna gå styrsten jag tror Toraren Jonsson som hästfärnar ettnast av vinna Östländernas sti. Så här finns ju 4 och förringarna har 6. Ja, så för missledna jag servan totalt. De kom omgav i inna banan ordlott. Fyra läggaren vid förhållanden, Galtor Davidsson. Och utav ett någon förringar han och tjej. Och Östländerna 4. Så är det Jan Funder Hansen. Östländerna tar emot det. Mathiasson knallar han i golvet. Något så attalerat David Hense fick han inte upp att rattor. Så är 5 tjej. Mathiasson släpper shoulder serva nu. Väl serva. David tycker mot det. Han kommer lagt och han kommer upp i vår händerna Julian West och så är för förra nej touchar hon så han det. Atle Fannar Petersson som priggar han vid när kommer ner i golvet att han för Julian och han kunde reagera 6 tjejer så. Mathiasson. Lagt att banan och David lära färra. Pavel drar färra, men det var inte rätt till Adrian Hesvinnar. Han smakte sig part enom Janager Shea. Mathiasson. Hesvinnar fyrt av att det möter upp till Julian Attromsje. Just så över blockaren här, men Julian får han lite på attor. Som för Liporn spelar snä så att lugga vi av då slä och så får upp till touchdown som smackar till Lublatson och ut till Östland kommer att stiga framför 8 tjej. Här var det touchdown en affär Atle Fannar Petersson. Och till han är det som man kallar för kantor, outside spiker kallar man det. Och hevare till ett setter och opposite till sån det diagonaler och middle blocker är me blocker. Och han Atle Fannar Petersson han är outside spiker som är kantor. Nu att ha förringarna som touch timeout. Östländska 8. För först för långa tui. Tar jag serva. Anna för Mathiasson. Hesver ett nice itche. Han har haft några goda server men nu stackar i handa Varslan. 8-8 och Görstor Johansson ur SU. Han släpper serva. Lite som väl i rum. Och tar vi till mot Luka i rum nete. Julian och så vill det lagt om men tar för fädren någon. Liburn kommer in här så där man. Och han ränner förran rum men Julian för ränner lite han på att de kommer ner kanten och ner så görs det först i afton så är åter Östland 8 Nutche 8. Det spelar ett Toraren Jonsson som släpper att serva. Lite han lagt att banan och få akkurat lite han uppåt inte optimalt men Julian fer lite han upp och får han i rum och sen Garbitja Helmer till Trojaron Thorotsen men förringarna får han lite väl upp och så han smashan men inte optimalt han ligger kanske under Atalia till Håkon Veje Henriksson och han fer näka långt och dom 28 till Östlänningar just för att där vi framför Timon U så han allra först i första sättet. Och så vill jag till Motte Julian lyfter han upp. Gärstå som hamrar han i golvet! Nutche Tucci!
Nutje til føringar og tutje til Øslandingar. Og til verur Hakon Veie Heinason ur fleir som släpper at serva. Og hatta var Jørstor til en av SL-legaren. Eisne ser av avspillende. Så litt Øslandingar opp og illa tett på nedkanten her. Her sti til Øslandingar og tar under det var det under Arstim Leier. Her finnes stiget 11 til Øslandingar og Nutje til Føringar. Så det Tutjaren som server. Atle Fannar Petersson. Her slit til Føringar. Godt spill og vel smasha av David Hense. Og kiksa vi måltugen her. Julia West! Måtte jeg finne han på panna, men han Østlander har bare vaknet nå. Og så det David, litt sånn vi kan om Atrom skje for Jaron til Helmer. Helmer opp til Trøy Jaron. Men Julia får lett han på det her. Hva gjør David så? Lapper han, men Mathiasson litt opp til Trøy Jaron som lagt alle banen. Og han rotaver det. 11. Det tror jag så Østlandet går till Thorudsen. Så får Helmer upp till Thorudsen. Långt upp om. Träffar han helt skarpt och för långt upp om. 12-11 till Føringar. Så kom det vara öliga passande och vältajma affärer som du pratar med nu. Här är det 6-åringen till Okra. Jon Veie Simonsen. Och så det helt rätt ned till Berga som nedkanten här, men Øslandingarna helt gör här att det är feiler mellan två förskillägare och så 12-12. Där byter man fra sig nu Ørnalaget Østlands Gestner. Helmer lagt av banan. David till mot det. Så står spelar Mine. Och så stit till Føringar. Julian upp till Jon Finn. Samspel med SU och Flair. Och så 13-12 till Føringar. Julian West Niklasen. Lagt av banan. Och Monte med Sednascha. Øslandingarna får han fram till Hevaron. Føringarna får han väl till Hevaron. Och så väl i Rom. Där lappar så. Och får det akkurat i Rom. Att Føringarna bygger upp. Julian Atrom till David Veie som knallar till. Men han utöver det. Han vill ha vi att det är tusch. Han vill ha det vid till tusch. Men Oreiko vill ha vi att han är... Ja, jag snart det är tusch. Men nej, det har vi inte komma. Och protesterna är det inte så... August Lier så temma för vi av Garley. 13-13. Så tackar vi väl emot det. Otto Pettersson upp till Julian. Julian lite fram så han Sjolver Romer. Men Mathiasson kommer med men han blir så dejliga. Knuste ner av blocken om. Här var blocker om här var samspel mellan Jørstor och Jon Finn. Så ju fler än för god kombination och Føringar finns det 14-13. David Hense. Littran väl att banan. Øslandingar säger väl emot det. Helmer kanske inte bättre än Heaven John och så missar han. Blocker kom väl vid till Heaven John verkligen så väl sittla så att Torren fick inte just några så långt vid ända bollen. Så det blev en sort förkulla mittenthink. Och 15 till Føringar, 13 till Øslandingar. David Forsundor. Lagt av banan. Øslandingar tar emot det. Det var heva ut till Mathiasson som totalt kickservicen någon smashe allt och högt 16-13 och så får Føringar för först för i hesa sätt någon tror framom. Utskifting där var Hilmer Haldarsson som förut och inkommer Börskur Marinosson. Här för det någon han skiftar in.
Men Telekur David Hense Lugui, han fortsätter via serva. Och här svänger vi in ett 16-14. 16-14. Så det fyrar de. Galtur Davidsson. Totalt kicksa. Otto Pedersen fick inte måltöken här Rika ut av Vätternon och så är åter bara ett av månne 15 till Östlänningar och 16 till Föringar. Peter Serves för gott av måltöken. Så får Grann upp att han blockar över ja. Mittfältet David Hense som kommer flippande här. Han knallar till men han trämmar för långt. Så Janäger 16-16. Galto Davidsson. David Hense till målet. Det var gott shotspel av Görstor Johansson. 16-16 till Föringar. Så är det Jon Finn J. Hansen fler. Väl inte mot det och shotspel Mini. Shotspel Mini och tar ända i vet att var högsta av nummer 14 som smashar Jongnon. Det var att toucha honom. Det var ganska toucha honom. Atle Fannar Petersson, en av de friare lägaren till Utländigon. Stämmer vi kanske Mattiasson, nummer 9. Mattiasson servar nu. Görstor, nej, det är Hakon Vaje till mot det. Smashar shoulder i rum, att han har nu spelat till hävar om Julian. Och här var så stig till Föringar och att chans säger han. Filchast stig om stig. Nog jamar en första set. Görstor. Väl tidsmål av Utländigon. Det verkar som om att samspelet är mitt av att någon är friare till Utländigon nu. Mellan Börsk Marinosson och Atle Fannar Petersson. Så är det nummer 14, Thoraren Jonsson. Nu till Achan. Det var väl mot TJ. Och shotspela Mini! Här är det Jon Vaje Simonsen som knallar han i Galve Hinnemena, Nuichan med Föringar och Achan till Utlänningar. Och till de som kanske nyligen är börjat hitcha till första set som ända i 25 Seichan till Föringar. Och i öronsättet är stående 20 och Achan till Föringar. Men det är Utlänningar som byter mer fra sig nu. Och i här som sett någon ända gjort det. Jag har gjort det bara en liten parst för det här sätt. Men det är inte färdigt den. Utlänningar finns ju bättre glia spel i Sösterlötna. Nu är så ett steg till Attel där. Nuichan till Utlänningar, 20 till Föringar. Atle Fannar Petersson. Så tackar vi väl mot det. Oj! Kanon smash från David Hense. Det är inte näka som helst som Utlänningar kan göra vad det här. 21 Nuichan. Så är det 6 Aron. Jon Vaje Simonsen ska serva. Naktas Branna. Inte den bästa mottagaren. Men tar få han i rummet rätter. För han kan få väl till mot det. Julian över till Görst. Och så är blocken här. Och Julian får en surprise rätter. 1-20. Ja, här är så knuvskåret. Tätt mellan linje. Sexan till Utländigon ska serva. Börskor Marinosson. Spelat gott han har kommit in. Väl serva. Väl tidigt mot i Eisne. Så vet jag att David som rände att Jan tar han först upp. Och så lägger han väl för det, men blockar han värst mycket hövor. Han måste vinna på akkurat
menar var luftne och så missar det nästa och 21-21. Börskor fortsätter. Börskor mannen och sån. Lagt att banan. Kicksa mot Uga men och få en uppdratter. Så ska han bära i rum. Där kommer han nästan så dont. Och ställer kan bygga upp. Börskor och så knallar han till. Galdur Davidsson. Så är Rusland 8 22-21. Och timeout till Föringar. Timeout till Föringar. 22 till Islandingar och 21 till Föringar. Klostrar börjar som den sista bollen här. Skulle Föringar vinna annan sätt i Eisne så skulle det där till att hålla sig inte från Islandingar nu. Börskor, en goal serva. Vi har alltid mot det. Julian! Atlans banna men Islandingar i liva. Där får han i rummet så är det ja. Får bättre namn. Nej, jag vinner namn. Och vinner. Här är Mattiasson som är och tunkrasset till att komma shot här till landa bollen. Hej kos ut mot bandanon. Kom ganska loppig efter honom men så är han ganska brottsig center. Föringar mot bollen. Janne 22-22. Vann i mottagare för Islandingar får där nu rum. Så dant med blockar ner där. Så får att han ska över hopp ner blockarna för det tar långt upp för att ta emot det. Julian Atrom Kjetil. Ja. Dags med över skus ut. David Hense. After timeout nu vunnen Föringar och tvärt nästa bollen där det var öle område och jag vet inte om tar har lusta här ett utvarpningsnämn tar öll för en känt och alltså nu skulle gå framom. Och nu är det framför vunnit tvärt sista bollen här och får det från över 18 för 22-21 till nu att förra 3-22. Och så är det Föringar vid 2 mån bollen efter till att vinna Eisne set nästa sättet. Men det man hålla så i. Nu ska man inte släppa utlänningen in i spelet efter. Öl området att vinna hämtar ner nästa bollen Eisne. Och i hästens psykologiska spel någon. Så floppas det ju sannolikt Mattias Avera. Så nu West Niklasen. Väl att banan. Och Stendager! Tack emot det, men en rimmar mot det va. Så är det Görster. Finkerslöjvrum. Och Stendager nu byter upp. Börskår! Och hästvinnar det inte. Hästvinnar kom till Otto Petersen. Inte gärna näga vi här. Och så 3-2. Stora spänningar här mot ändan i Örnsättet. För att tröja dem. Olafur Thorodsen som ska serva för Island. Nacknarsbanan. Otto Petersen för en förfärlig mot och här med för en kan få en aktivrum. Så är det väl för till här kommer Islandingar mitt. Utom 43 till Föringar. Så är det tvärsättbollar. Tvärsättbollar till Föringar. Öle viktigt det här som annars öle väl bäst men han brukte för något med i sån match här mitt för det. David Hense. Väl efter banan. Island byter upp. Och blockar han över det! Görster! Blockar och kom annars sätt i hem. Island har spelat annars väl där men smashen är valde kanske att det ska vi adjournar. 25-3 till Föringar. Atlan vägen i djungeln var annars sätt nog mer spännande än ta första. Det var bara spännande alla första bollarna här. Så drog Föringarna fram men hästfyrarna var Island vi lyckas till det sista. Annars så kan man säga om förska hoppon
att tar faktum att tjej lägger av 12 ju SOI slöje och att trötcher ju fler helt slöje så att mans onklingon bär ju i FM och i Stepafinalen var det SOI och fler som möttes och i Drönge Sveitan bär ju i FM och i Stepakapinsne var det eisne SOI och fler och till alltså 4 finaler talar om och här vann fler ena och det var mansunglingar och det var FM-finalen som mansunglingar och alla hinna trutchar det var SOI vunnit. Så det är inte så löje att lien er mamma sådana. Och nu är alltså 2-0 till Följar i 17. Vinner Följar eisne eller vinner Följar eisne 3-7. Så är det strom vunnen. Östlänningar hinner tar här knuvna strubban om tar skulle jag vinna detta 3-7. Annars är slut. För här vi kommer att i hästen dessutom alltså. Och det ska minnas till att det står är 18 eisne till att det som skulle vara spelat för det men flåfär lände inte till tojarna. Och tog kunde inte komma för nu i kväll. Jag vet inte om det skulle komma i jar. Jag hade det att det skulle komma i jar. Men ett la tulja i det i min chatt. Lugga mig. Jag hade för där är det kommer nu och tar sitta och höll och hitcha är det Skottland och Luxemburg och där börja att han har hämtat det. Vet inte ordentligt några gånger kvart tidspunkter över men det var så att han har det. Nu får gå igång vi 3 set. Och möjliga sista, jag vet inte. Nu får vi söka. Till Ödlfrön färger framme för 2-0. Och det är vi siffran 25-16. Och så väl tättar ju öron 25-30. Och så blir det 3 set nu. Julian West Niklasen börjar vi serva. Torresson till emot det. Mattiasson börjar via smasha första smashet och i 3 setet här för dem och följer förra 1-0. Julian Forsler. Fixar Jesvernar och i nätet och så är det 1-1. Otto tycker mot det. David upp till Gjörstor som knallar till! Helmer 2-2 för att få fädren om, men det är han inte. 2-1 till Föringar. Och David Hense släpper att serva. Go serva. Och sen går sparka till netkanton och får han i rumatrator men det börjar tvära halta Löven. Får han så igen i rum. Skilla gott. Ja, det går och får keeper kör då ut. Royal. David fortsätter via serva. Kosseva. Tror jag inte motor. Torresson. Och där var Eisen Hansson släpper att match i rum. 8-2 men då går David för en lagt i rum till Hakan Vaja Hennason. Så blir Östland går upp att det är Torresson men blockar under för det. Han släpper inte ordentligt jag som han vill. Ska han ha i rum så där så han loppar i rum blockar det är inte. 4 till Föringar. David han fortsätter bara. Gott serva långt till ballen och han är över.
5-1. Då David. Gott servator in i banan. Attor servet. Jag går inte gärna gå vägen ner att Torrotsen. Och så Attor timeout till Islandigar. 6-1. Sikna början vi 3-1 av förngång. Och öjliga fejler från Islands sida. Korta på Attor. 6-1 här i 3-1. Första setet blev vunnit 25-16, andra setet blev vunnit 25-23 och nu är 6-1 till föringar. Och det är sättet som Island skall vinna hvis det skulle fortsätta hända det sån att det inte ska ända 3-0 och så får det ett sti. Center kicksa motoga här i Hackertrye. Och så får han dem. Det var 3 år som server för Islandigar. Ottor till emot upp till Julian över till. Ja, över till Hakon Vaje Heinarsson som knallar han och blottar ut av Ettelnom. 6-2. Så för Ottor ut och in kommer Jon Vaje Simonsen. Vaje SL-läggare. Jon Finner Hansen och fler ser Vaje. Islandigar får han smäcka ner om Attor. Nere golvet. Och så här kommer patrull och förrän kan ha tjej. Ja, Reiko Petrovic och Jonfen Hansen på. Och bra. Nu får jag så Islandigon. Gott serva. Väl inte upp av David. Så får förrän kan i Romero. Var gott. Samspel mellan Hilmer Haldorsson och Atle Fannar Petersson. Atle är nog den isländska lagaren som är varit den friaste här till. Det är Galtor Davidsson som servar. David Hense tar emot det och så är Michelin med David kommer här vid foten och sparkar i rum. Det är som low. Så det är Mattiasson som knallar till och han har 8 för det. 8 antush 8 näka. Så det är utskiftning. Mattiasson för ut. Nummer 9 och in till nummer 5. Han heter Valens T. Inge Mundarsson. Och Hjörte Johansson som föregång serva nu. Väl serva. Men Lippern så här men det går bra det och så om i spanna med för till att det är en föregång som har gjort Ivtrack. En föregång gjort Ivtrack och tog det Island som kommer på 5 steg med en föregång är 8. Så är det 5 år så Islandigon Valens Inge Mundarsson som servar. Oj, nette. Hakon Vaje Heinarsson. Och utländska mottagan är inte gå. Inte gå. Runt Hilmer B. Haldorsson att tvåta 21 vatten men mottagan var förfärlig så touch 5 till föringar. Och ännu då Hakon Vaje Heinarsson som servar. Flera likaron. Gott serva, mottagan är bättre häst för den här. Hilmer upp till Atle Fannar, NSD för Islandigar 6 till Tarra, touch till föringar. Så är det Thorren Jonsson. Serva väl, ett förfärligt gott serv. Ja väl.
en ordentlig feiring av uslensk lägaren. Tjej Tucci. Jonsson. För en gammal mot det! David Hense, NRV, flickbandet här och knallar till 11 tjej. Och det är Jon Vaje Simonsen som servar nu. En av oss ner SL-lägare nu. Långt under banan, Østlandgar helt om denne. Helmer upp till första smasha här till Trojaron. Torrotsson, så där. David smasher blockar ner Helmer upp till Atle Fannar som smäcker till mittfältet, blockar ner men han får ut av Ötlenon. Och så är det 8 till Østlandgar och 11 till Förengar. Otter. Gott inte med det! Och Julian har varit där, men... Östlandgar får han smäcka till blocken här. Och Petjan upp, attrattor. Här låter det. Jon Hansen i Rom. Östlandgar i Liva. Förengar får han upp attrattor där. David, Attanfärjan, 4 över Helmer, mittfältet. Och så får han mål. Så får han det. Galtor Davidsson, ett upplägg från Helmer Haldarsson. Motche 11. Nu är Østlandgar vi att få Petter igång, men det är tvärt 2 steg om så vill Atle Fannar som servar 8 till mot det. Inte så öliga väderna så så var det akkurat i rum. David på mot det så är det Hakon Vaje smäcker till och så blockar han för en gång och så får han Attor Helmer Atropche och så för David Attanfärjan och ränner på han i rum här för utanför Söjlerna och så är det Tucci till Østlandgar och 11 till Förengar. Atle Fannar Petersson fortsätter. Vi har server 8 till mot det. Julian West, så är det lagt upp till David Vaje och han för 8 för 11 Raiko Petrovic tröstar och Rej lampan här. Timeout. Så ska Kiel komma att rätta tar man släppa för väl en stund. Fannar. Och då till mot det. David Hense mot det. Görstor. Efter David kommer väl upp på platsen nice. Och han vill häva att han vill vara vi att Østlandsk blockrum kommer ölet upp och läntor på G-track men så var det inte att vi tar maron i atmosfären. Och släpper Atle Fannar av första 12 11 till Østland. Där servar Ottor upp till Julian. Och mittöj! Och Ivleva center stadväck. David rolled i rum. Och så är det om att Cox och Østland igång med tar på han i rum alla. Gott smash från Galtor Davidsson. Och så är det Garvetler och Öjle uppsätter på det att tackar Ricka att koppa för kommer här ut i sättet. Tar för att 13 11. Men en inte atlar 20 syftar. Atle Fannar Petersson. Jag servar Ottor och Julian. Över till David. Loppar han upp på platsen hästvärnar. Helmer. Över till Trojaron. Det är Thorotsen. Och Attoresti till Østlandgar. 14-11. Så ska utskiftning göras.
Det nummer 4 som skal inn til føringen, Ragnar Veie. Hvem skal ha innfyrir? Det blir man løte. Det blir innfyrir nummer 14. Jonfinn Hansen. 14-12 blevet nu. Føringen her var Ritsera. Og Julian West Niklasen skal serva. Langt på banan. Østlendinga steger mot det. Torradsson. Julian Astromkje til David som smackar till. Torradsson kan inte halta någon. Det samma är galt han för Jonsson. Och så är att stil till Föringar 13-14. 13 till Föringar, 14 till Östlendingar. Julian ska att serva. Ja, serva. Flatt fram netten om. Och så är blockaren för det här. Och sen kan få bara i rum. Och förrän kan du öjla sett netten om Julian. Iver till... Ja, här är sti till Östländigar. Här är över Iver track av förrän som smäckar till det här. Jag hoppas att det var Görster Johansson. Som akkurat får i rum. 15 till Östländigar, 13 till Föringar. Helmer Haldorsson. Julian West Astromkje. Affär och bom. Ta gärna snitt träffar och Jesper Stonchena. 16-13. Gestner. Julian West. Görster Johansson. Och blockar ner här. 4-5 Aron. Kaltor Davidsson och Valens Ingemundarsson. 16-13 till Östlendingar. Så är det ordentligt ovanpå. Och här är det öjliga glädjer av Östländsk syne. Ta så tycker. Vi har förrän skulle jag börja upp att rattor. Är det 8-2-0-17. Men Östlendingar är om på nu. Här har vi 8 bollar upp till 25. Så det blir till den förrän ner 13. Det är bara 4 sti av månne, men så ska det eisen sättas in nu. Helmer för långt. Görstam Föringar 16 till Östlendingar. Så är 3 sti av månne. David Hense. Mjölnor. Kom så och server kan några bollar hem. Kom. Det blir väl serva. Och det blir förfärligt mot det! 15-16. Så 2 sti av månne. Gott serva en affär. Mottagaren sin beten ut. Helmer shut up med förgångare. Får han väl upp här och Pomplatjon. Helmer upp på loftet att och så catchar det. Där snackar Chaman. 16-16. HD Amone. Alltså är det David som David Hensen ska serva för Föringar. Skulle gå och komma på jant nu. Det var långt och för långt. Achan 16 årsrega. Östlendingar. 2 sti av månne. Otter Petersson till måte. Julian West upp till Kajran. Hakon Veie. Så får han akkurat rum. Helmer mittfältet. Samspelar rycker här vid alla fanner. David Veie. Helmer löper upp. Så där Thorradsson. Upp till 5 och så knallar till. Och här får det sti. Ingemundarsson. Hur görs det gott så han kommer in här. Är för han inskifter ut Estman. Väl bättre häst för den här. Och så är det Thorradsson. Servar väl. 8 take ta emot det. Julian West. Iver till. Så börjar så går men då får han köpa galvanen. Hakon Veie
Brønna knalla till, men blockeren väl för nu. 20 nu till Østlandingar, 16 till Føringar. Oliver Torvason fortsätter via serva. 8 lägger mot det. Julia Tveitsen och får ner om attraktor. Så ska blockeren upp här. Helmer mittfältet, blockern ner där. Hakon Veje tar bra det så det över till Görst Johansen. Helmer upp till Ingemund Larsson som för MSD för Østlandingar. 21-16. 21 till Østland, 16 till Føringar. Gott serva 8 till mot det. Inte väl att mottaka 22-16. Så det först utsättning. Det bara Demon som ska in. Tar Demon och TP. Första minuten av Johan i hästtesten och ut för Hakon Veje Heinason. Åtter tycker väl mot det. Julian över till Görst för han i rum. Helter upp gång till attraktor. Så blockar ner! Nummer 14 över en gång. Jon Finner J. Hansen och fler. Man får kunna accessera viktigt stig här. 16-22. Det en möjlighet till att hålla innatör och Østland. Gå serva. Jon Finner servar över. Och Østland att kicka här. Jon Finner upp till Julian. Attromsje till Görst Johansen och så Achan 22. Achan till Føringar 22 till Østland. Jon Finner J. Hansen. Han fortsätter via serva. I nete. Och Achan 23. Ikke akkurat det som skulle til. Efter en utskjøtting til Østland som gjør seg her rundt i utskjøttingene. 6 år inn, 4 år ut. Det Børskor Marinosson som kommer inn for Galtor M. Davidsson. Og det Børskor Marinosson som får bækt av serva. Bare Demon til mot det. Ottor Pedersen. Upp till Görst Johansson som faller till. Och sen kan få han upp på loftet attraktor. Thoraldsson. Ottor Pedersen. Upp till Bardimon som knallar till. Blockron var kanongåer här. Första smashet till Bardimon. Men Blockron välspelande nu till Østlandingon. Han skotten heiter. Och så har vi där tjej sättboltar här Østlandingar. 24 Bachan. Väl servar Bardimon till mot det till Julian West upp till Bardimon attor. Och han kickar ut sin smashet och i netkanton så 3 set Lodge. Østlandingar får det vet du 25 Achan. Så det att de skulle ha i öll för en fjärde set. Så han 2-1 i seton till Føringar. Det flere leikere utenfor Esne som har mulighet for å komme inn. Men enn så ikke det helt vittla av brøyting og kjørt der. Og kanskje også så ikke
och bröding att rätt. Det blir en kamp om att få vunnit det här fjärde sättet och här vid Diston. Utlänningar tar att så inte att backa bara. Det så är shot. Det är som vill. Rummet att ta plott. Men nu får vi se ja. Spännande det blir i Ötlefjörn. Så får jag vara klart till att starta det fjärde sättet. Så är det klart. Jag begynner fjärde sättet. Och det är Ryssland som lägger fri via serva. Hilmir Ber Haldorsson. Det var tidje mot det helt upp på netkanton och det var förringar som vinner först det här. Det var Jon Finner Hansen som vann någon halta stige. Och Jon Finner släpper shoulder att serva. Lagt åter banan och sen kan få honom på loft. Väl upp till Helmer som spelar han till 4 här ner. Så smäcker till Jon Finner helt att det och tar emot det. Så blir det Hakon Vaje Johansson som får i rum och han smäcker han nästan i R-skifte. Så där mar gott kämpa. Mattiasson och så där att för han helt för när det går honom. Hilmer lite väl upp till Davidsson som smashar han golvet. Så utlänningar vi attrater. Det är åter till Jonfinn, atrom till David. Lite från Roddy Rom Hilmer upp till attor det kombinationen här det är tusch. Kan säga att bollen får ut men det var först för fingrarna för hand och så är det 2-1 Ryssland. Serva långt efter banan för långt och ut av ett 2-2. Och detta så Torasson, Olafur Torodsen som servar igen. Nu är det David Hense som servar för en gång. Bänt i nätet. 3-2 till Ryssland. Shotspelare med inne och tar röra vid nätet för en gammal 4-2 till Ryssland. Det här är Kaltor Davidsson som servar, gott serva. Jonfinn upp till Hakon Vaje. Hilmer upp till nummer 14 men blockar den för här. Jonfinn upp till Hakon Vaje. Men Hilmer är åter för förståndiga så är han på begynnelsen här. Det är fler som röna på han Eurom men så ger Mattiasson det men han har röst ner det. Det är nej till kanske vi förring. Det är som han har dömt. Och så är det förringar 3 och sen det går 4. Så är det Ragnar Vaje som servar och får han upp av golven natter. Ragnar Vaje finkar sig i rum.
Helmer, och så är det Atle för nej, och så att det är Atle Fannar Petersson. 5-3 Tyskland. Marcus Mathiasson. Lagt efter banan. Hakvei tog mot det. Jonfinn lyfter han upp till Görstor Johansen. Jonfinn. Och så är blocken för det och tar för lycka i rum först som ända och sparkar baston ut av Vattenholm. Alltså han knockar ju spelat rätt men det var hopplöst. Han var ju först som ända så skulle sparka han åter och ja, blir alltså inte till och så går han bossförläggan över. Slänger ta emot det. Atle Fannar Petersson för kan det bli att han för till bollen här men tävldomaren kör han tävlan om Frank McIntyre ur Skottland och slänger för 6-4. Går serva El Thoran Jonsson. Jonfinn upp till Hakon Veje. Atle Fannar till Helmer till Atle Fannar åter upp till Heimer. Så får där i rum. Så var det knalla till upp mot nedkanten åter. Utländare Ivliva får han berg i rum. Otto Pedersen till Jonfinn Hansen åter om kjem men Utländare får han upp alla gången åter. Så är blockar för det. Åter är vinner trivernar och så är det stit till Utländare. Då på släp från Jonfinn Hansen han rönner att lite han i rummet men han kommer kanten och så ändrar han för flera han och det är inte live. 4 till Island. Och det är efter Soren Jonsson som servar. Server från Jonsson. David Hansen har kommit det och så var det smasha otroligt gott smash av Hakon Veje Heinarsson ur Fleir. 5-6. Och täver Hakon Veje shower som server. Gott serva, men det tvåa genier får han upp att rätta. Helmer till Mathiasson och han förer bollen så gör domaren 6-6 och Helmer för över till domaren och spelar kvart hatta var för naga ettla har domaren be han komma att han är ju lite varje Helmer att se att lägaren skulle komma över brockage och förklara vad det dreier sig om. Så är åter en kicksa motoga men Utländare Ivliva upp till Jonfinn och så är det David Hense. Knallar han i golvet. David Hense ur Mjölner har spelat en brandist. Och det är flera som har gjort. Men alltid han skärrar oss inte framur. Hakon Veje Heinarsson. Lagt efter banan. Förngan Ivleva. Och så är det oj. Atter en knall. Smash från David Hense. Han väntar sig hur mot neten och väntar sig i luften och knallar han. Vi är en av vanliga smash. Han snärrar under forskrator och i luften och knallar han i golvet. Hakon Veje och så lägger på det kickar sin dörr får en aktiv nette fungerar bit upp attraktor David en block och ut av Vattenholm Nutje så får vi förringar sunt från Damon inte minst tackar vi fram ur Gåvon servon och öjla gåvons matchen av David Hens Gott server en affär Hakon så var missioning med Utländare. Vi har alltid mot det Jonfinn över till David som häsvinnar vidare. Lockover.
Atto stil till Föringar till han för ut av vattnet. Han vill blocka vår och för i rum för Kremena men han kommer ju i golvet för han ut av det. Så det är touch tjej nu. Nog stil till Föringar där. Hakon Veje. Väldigt mot hästen här Östlandigon. Heimer total Atle van Armen och två kan ner från uppåt. Där får gräsen i rum och Östlandiga bit uppåt. Atle van Armen till Helmer. Finkar sig att i spanna Otto Pedersen upp till Kixa. Lopp smash från Jörster Johansson. Och så Östlandiga vi efter 8 till här och touch till Föringar. Atle Fannar Petersson. Väldigt mot David Hense. Jon Finn. Och så till Jörster som inte Edna SS för den helter. Vi syns matchen. Udom. Och Nutche Tuche. Atle Fannar. Det är Akropom Netier. Jon Finn upp 18 för Jörst som fyra i rum alla väl. Och Stengar inte helt optimalt upplägg till Hevaron. David Hense mot kanske rum åter. Han smakar till ena för rätt och Stengar blir upp åter. Helmer över till Torratsen. Oj. Det kommer som projektiler runt av David Hense. 11 minuter till Föringar. Och så är det Jon Veje Simonsen som servar för Föringar. Lagt av banan. Atle Fannar Helmer. Gott samspel. NR4 Galter Davidsson. Och så är det kvar. Ja, prövsman spela. Så fyllt det upp. David Hense. 12 minuter. Timeout till Östlandigar. Nu är det inte bange för jag Föringar förra frågan. Eller Frost här. Det är Tristy som talar om. Det är inte helt vittla, men det är nog så gott att få bråd till rytmerna först. Det är väl öl nog brukt till i fotboll. Ja. Ta bildskär åter och fram. Det är pura vanligt. Fixa serve från Jon Veje Simonsen och Östlandigar är nu uppe i touch och Föringar att håll. David till mot det. Jon Finn ut till David Attor och här snurrar blocken här med han för dom. Han får ut blocken och dom. Så är 13 touch. Jon Finn Hansen. Gott säg va. Motorgun är inte gå. Istället går pint på loft. Och vi är ner kan få varandra i rum. Jon Finn lite ran upp till Jörster som knallar till. Han kommer lagt upp på loftattratter. Och så blir det heva i rumattratter. Jon Finn attrom till David som skorar. 14 touch. Så var det 4 mål om det. Där får det stiga måne. Jon Finn Hansen. Lagt att banan. Mot kan det förhöjtlig. Men tar få i vill leva åter. David upp till Jon Finn. Atrum till David. Lappar han att han gör nu. Men här där vaknar. Helmer Atrum Kje. Mattiasson. Oj, spännande! 11-14. Torrasen. Lagt av banan. 8 tycker mot det. Jon Finn. Stått!
Stengar vaknar. Mathiasson, vi är blotton ut. 12-14. 2 stiamone. Här är öjlig spänningar. Vinna för en sättet så hade vunnit det. Vinna Östlandar hinner så skulle ut i en jämnbrott där. Och i netkanten kommer akkurat om att Jonfinn efter till David. Vi blockar. Fer han upp för att Jonfinn över till Mina som inte slår han nog högt. Fer i netkanten och ner vi för men Hakan Vaje Heinarsson var inte helt här. Och så är 14-13. Och Östlandar ja Bolton. Oliver Thorodsson. Väl serva, David till måte, Jonfinn, Atron till David. Vi blockar. Kommer Öxna Jonfinn att han när kör reagera, inte chans att han kommer shot och så Jannar 14. Och Oliver Thorodsson fortsätter vi att serva. Lagt alltså banan ut. 15-14. Mottagan inte den allra bästa och Smash inte bättre. Ut av vattnom 16-14 till Föringar. En som annars har spelat fint fyra dem. Galtor M. Davidsson som inte etnar SS-vinner. David Hense hinner han har etnast vid Nockvon. Goal serva innanför. Hilmar han fer han upp att rattor och bara upp i rum. Så är det Hakan Vaje. Jonfinn lämnar detta upp till Görstor som hever norskt nete. Han har norskt nete ett leder i track. Väl Charlie kan markera här. 16-15. 15 till Östlandingar. Så är det Davidsson som ska serva. Till Östlandingar. Vi fyra tal någon av rytsen. Vi kommer servan från Davidsson. Lagt av banan. David till måttet. Jonfinn ut till Görs som smallar till med blockar ner. Atle Fannar Petersson. 16-16. Där hittar eisen etter måltallene Östlandingar. Øyla Spenter. Davidsson. Vi ender en serve. Langt av banan og utom. Og så 16-16. Ragnar Vaje servar för Föringar. Östlandingar tar emot det. Øyla högt och täver blockerar center. Jonfinn. Atrom till Görst. Littran så han i rum. Östlandingar tar väl emot det. Stått, Atle Fannar, loppar han upp på platsen. Jonfinn tar emot det. Så är det David kommer löp av det här flickvande faktiskt. Östlandingar över till Mathiasson. Littran över fram vid platsen om Jonfinn. Och så är det två närstingar som kommer för att köra från förskoleläkare. Så skulle vi skifta ut. Det är Östlandingar som skiftar Mathiasson ut. Mutcharon och inte med 6-aron. Marinosson och så är det Hilmer Haldorsson som för ut och inte med nummer 5 Valens T. Inkimarsson. Inkimundarsson. Han ska serva nu till Börskor Magnusson. Seichan ståan. Linjen har 8 steg upp till 25 som vanligtvis är nog. Oj, en smash från Hakan Vaje Heinarsson. Fler lägare som nästan är hemmabana. Och Seichan
Görstor Johansen. En förfärlig mottagare, men Östlandgar Iveliva Lygaval. Så får där han Ive till Fimmaren som ränner alla banan på. Jonfinn, Ive till Oha. Det är inte Jokvan Vaje till David Hense. Och så heter han Nujan Sejan. Nujan Sejan. Görstor Johansen. Görstor, gott serva. God mottag av Utländigon. Och så är det förrang. Det är loppar för högt. 20 Sejan. Så kunde går färra ordentligt från dem och timeout till Utländigon. Så där är absolut grejer i vad är igång till. För det förrän kan är igång till. Tar igång till att kvälla Utländigon och vinna sig dessutom. Vinna så sätter ju här vid dessutom. 2-1 är ju stående setton och vinner färre hetta sättet så är 3-1 och så är EU stege. Det är ju sjående bästa av 5. Som de flesta vita. Skulle till Östland så vunne hentan här hette här 30 och så det blev 2-2 så är det ju vi en jaunbrotare som tar 5:e sättet vanligtvis vid rock. Men låt oss hoppa att få så stor spänning i alla fall. Det har gått via. Jag försöker vinna det sättet nu och kommer väl från landet de i första disken. Oj, en fel mottagare. 21 Sejan. Akkurat det som förrän har bruk för det. Görstor Johansen. Vi säger vi nu servar han går lite. Gott servar långt åt banan. Mottagaren väl bättre svinnar så där stegar stått med blockarna för det och sen det går från uppåt. Mattias nej, för att det är första lägaren Toraren Jonsson smäcker till och i nätet eller vad det blockon. Och så 22 Sejan åter nej, han är inte lov till att attacka så 3 timeout. Det är bara 2 timeout och han körde en fel vänjar om och syr Orsaka. Rajko Petrovic säger att det är okej. Jag går till att du säger om skilta. Han har ju teacher B som timeout och man hade ju äsning om att jag brottar rytmen på. Att han var utanför det. 22 Sejan. 3 Sejan och fråga. Så han det. Nu lyckas det Myra. En först kom 3-1 säkert. Så vill han ha Mattiasson innan stratter, men är kanske skägen långt görter. Och blockar där. Och sen har fått upp lofta stratter. Och lappan i rum. Åttor upp till Jonfinn. Jonfinn över till... han är ute. Han är ute. Hakon var i hejna som knallar till. Men han fer helt mot hotten där. Och han var inte att ta för. 3-2-8. Österlänningar skulle komma vid det sista nu. Hvis det ska inte bli ett lätt till Heimon. Toraren Jonsson servar. Och tar via nedkanten, men David är väg för någon bara att Östland börjas för att få honom på golvnatten. Det gör där och få honom i rum. Åttor. Iver till Jonfinn. Jonfinn iver till Hakon Veje som knallar under blocken. Utan att honom så har vi tjej matchet och matchboltar. 24-8 till Föringar. Och så är det Hakon Veje Heinasson som ska serva för Föringar. Skal hetta vera sista boltar och i första disken om och i 20 EM. Här var blocka. Och det var inte särskilt välkart. Och det blev sista boltar! Tror jag att Sier till Föringar. 25-8 här och i fjärde sättet. Och jag hade man kan säga 8 när jag har sagt för nog att Föringar har vunnit en uppebarnam tror jag att Sier. Det har varit en av oss som undrar alligenom. Det har såst
beina vi att han lägger truvande boltar och några fejler början i första sättet. Så kom nog Peter Gli och föringarna har vunnit på tur där man egentligen i första sättet. Annars sätt var öliga jämnt. Isländarna var väl bättre vi och kämpa i väl mera. Finns ju nog bättre tänk att rycka mottagarna var nog bättre. Serverpress föringen etna just inte helt så väl som i förra sättet. Men vi det har vunnit så akkurat föringarna har vunnit akkurat annat sättet. Det var nog bättre Islandsspel, men från början i tredje sättet var Island väl omanat. Här fortsätter vi till goda spel någon och läget föringar under störst rust och föringarna finns det inte ordentligt att rycka det hela. Och Islandingar fortsatt till vi är ner tredje sättet någon vunnit 5-8, men det är sista sättet ta knalla i föringarna speed och 46 ett beina vägen och här vi löd lunnar under en också tryckan tror jag att säger alltid man kan säga. Och till alltid inte kan svitast man kan säga något mot det. Det som händer nu att Skottland och Luxemburg för att spela synfista test här i EM-kappingen för 20 män. Och har inte så stort anna att fortälja härifrån. Och tacka för att du kom till att vi så av för det första spännande floorballtesten i EM-kappingen här i Höllne Holse. Och så jag har varit här för det. Och höras åter i morgon. Ta vi ge så gott nog inte, men ge vi rätt som det. Tack för det först och höras åter en annan dag.